Tja allihopa, det är jag igen, Anton900. Och ska jag visa en update-video på mina förverkerier. Här köpte jag från Royal Party Fireworks 200 missiles. Köpte den idag. Jag kommer inte ihåg hur mycket pengar jag la ner på den. Men det var några stycken, det är ju 200 skjutraketer, tror jag. Det var kul. Det fanns en med 300, men jag skulle hellre tagit den, men den kostade. Så prisskillnaden var ganska stor. Då hade det nästan varit värt att köpa två sådana här istället. Jaja, hur som helst. Så det konstiga med denna är att det finns ingen beskrivning. Annars så finns det här och då står det hur man ska göra. Det är lite konstigt, men hur som helst, verkar jävligt nice. Jag hade gärna köpt mycket mer, för jag har lite pengar kvar som jag inte behöver till något. Så jag kunde lagt det på det här, men i min familj så vill de inte att vi ska köpa så mycket så här. Och det är ganska tråkigt när jag är liksom ganska engagerad i detta med fyrverkerier och pyroteknik och sånt. Men ja, hur som helst så köpte jag denna. Som jag kommer, jag är väldigt spänd att se hur det fungerar. Så jag lägger den här. Det är jättebra. Det ska kanske byta sig där. Sådär. Så ja. Så ser det ut. Mina fyrkli. Hälften av det här har jag köpt själv då, för mina pengar. Och förra videon var det roligt att jag fick så mycket bra feedback. Eller jag har inte fått så mycket feedback än, för jag bara laddade upp den igår. Men den feedback jag har fått har varit bra. Liksom roligt att läsa, roligt att svara på era frågor och så vidare. Så det har varit kul. Absolut. Ja, om det är något så är det bara fråga. Just det, varje produkt som jag har svarat. Men varje produkt här, varenda en, kommer att bli filmat och upplagt på YouTube då. För att, ja, alla ni som undrar och så ska få veta. Så ja, det är det då. Tackar för mig och önskar er ett gott nytt år. Så ses vi i nästa video som troligen kommer att bli den 1 januari eller 2 januari. Beror på. Hur helst, vi ses då och tack för mig. Ja, hej då.